tis sille ketekkar surokarista pusai. Talla raave solmusi halaran kähtsäli sille. Vai muihtaa ja mirtaat. Fyra fullvuxna djur. 10 kaggar. Mer än så får ingen kritare, vet du. Så du nekter. Men sådana är reglerna. Jag ber dig om hjälp i Guds namn. Vem är du som spotter Gud under en helig gudstjänste? Är du av djävulen? Det är du som är djävulens präst. En hycklare. Håll upp! Manuel, vad heter det där? Vad i helvete är det som pågår här? Kan inte våld dig med vinn i avbrottet och vill inte med båtar något? Aita det är mig. Kalkaa kohtsihtiin vatsel. Ikmardus. Kalkaa suotsalihtiin. Päästihtiin tämän paha kengi. Fanatismen sprider sig som en löpel. Helvete! Tässä västet akkohjuoka. Mun ruumi massiivi som ihmislee. Men om inte prästen kan hjälpa, då får ni ta saken i egna händer. Och muhtan huipuudes kohta halki. Och hon är inte gott åt min pollas jag går oris.